Du, hur långt tar vi in till vi går på grund? Kan vi få lite åkande? Vi testar. Karl heter jag. Jag pluggar 3:e året på sjökapten. Vi läser 3 år i skolan och 1 år är praktik. Vi läser ekonomi, juridik, navigation, inspektion. Största fokus är ju självklart på att köra båt. Men det är ju som ett eget litet samhälle där ute och speciellt när man kommer ut på de längre praktikerna. I och med att vi som styrmän ombord är sjukvårdsansvariga också har vi faktiskt gjort praktik ute på akutmottagningarna. Vilket var superkul. Min far är faktiskt lärare här så det går i familjen. Sen så höll jag på med sjövärnskåren innan. Sen har jag kört på det spåret. Det är faktiskt en bekant som är befälhavare så jag fick hänga med honom ut. Och efter det så blir man ju lite kär av gungandet och hålla på. Det är väl egentligen en barndomsdröm. Jag halkade in och började jobba på småbåtar i Stockholm. Men så kände jag varför nöja sig med litet när man kan gå på stort. Och här är jag idag. Favoritkursen? Jag måste ju säga att det är navigationskurserna. Då vi får vara här inne och göra det som vi faktiskt kommer jobba mest med när vi går ut. Astrologikursen, otroligt svår men jättekul. Det är ju mest att kolla på natthimlen, ta vår egen position med en sextant. Ifall allting skulle gå sönder så har vi ju någonting att luta oss tillbaka till. Jag har alltid haft lite svårt för matten. Men om man bara vill så går det. Farligt godsen är mycket att hålla ordning på. Då jobbar vi mycket med stora tjocka böcker med alla farligt godsämnen som finns egentligen. Vi har en hel del 80% tentor så det gäller ju att man kan sina grejer. De flesta lärarna kommer från ett sjöliv så det gör det mycket roligare när de har en fot i skolans värld och en fot i hur det är i verkligheten så att säga. Det är en del teori bakom det praktiska vi gör men ja, det är ju framförallt en praktisk utbildning. Just nu ser vi när vi är på väg in i Göteborg med en av våra tankbåtar. Så det här är ju ett av våra övningsscenarium när vi ska simulera att vi kör in och lägger till båten. Här är ju en säker miljö att öva på. Det låter väl lite ifall man slår i men det är ingenting som händer. Så att man kan göra det i lugn och ro. Sen är det en hel del praktiskt med maskin. Vi är ute på Öckerö och leker brandmän, det får man få säga så. Vi är ute och håller på att släcka eldar och lär oss de grejerna. Sen är det en hel del föreläsare som kommer in och berättar om hur de praktiskt arbetar. En del studiebesök i vissa kurser. Det har varit svinkul. Allt vi gör är jättekul och man får verkligen en bred utbildning. Det finns ju en hel mängd olika grejer att jobba med. Jag vill gå ut i offshore i första hand. Då håller man ju på mycket med oljeriggar. Man kan köra dit personal, matvaror. Jag gillar människor, kanske någon kryssningsbåt. Tankbåt inte helt fel det heller. Varje sak har liksom sin egen charm. Jag vill jobba på någon mindre båt. För mig verkar de mest spännande. Och de är ute i skitiga väder och jag tycker om att gunga. Så att